Här har vi den här lilla tunen som man kan trycka och få lite olika inställningar där. Så kan man ändra frekvenserna här. Nu har jag, och den är en klipp. Man sätter fast den på gitarr till exempel. Och så kan man ställa. Lite olika. Man kan till använda för sång också. Roligt. Yeah, man.